Vi håller på med vårt spel och jag tänkte idag visa lite grann hur man kan göra listor av sprites. Och det är bra till exempel om man har någon form av shoot 'em up eller någonting sånt. De vill skjuta grejer. Så jag tänkte jag ska visa lite grann hur man kan få någon sprite att skjuta andra sprites. Så jag tänkte kalla det för arrow. Så att vi har följande. Och jag tänkte introducera en ny sak här. Vi har ju jobbat bara med den här game 1 hela tiden. Men jag tänkte göra så att vi ska introducera klasser. Så om du tar här på rubriken, högerklicka på den och så tar vi add och så tar du klass längst ner där. Ser ni? Klass, add, klass. Så. Och så får vi namnge den här och jag kallar den för arrow. Och tar add. Då så skapas det en ny klass som heter arrow. Ni ser att den filen finns här, arrow. Jag ska förstora den här lite grann så vi ser lite mer. Ni ser att det är samma namespace. Samma namespace. Och alla klasser man har som vill köra i samma projekt måste ha samma namespace. Så heter namespacet mitt spel, så måste det vara mitt spel. I den här klassen då, arrow, det här är sprite arrow som klass som vi ska ge lite olika variabler då. Dels så för att någonting ska funka så måste det vara public, för annars kan man inte nå de här prylarna i andra delar av vår klass eller i vårt projekt. Och jag behöver en texture 2D och det ska givetvis innehålla texturen texture. Och nu ser det här att det här blev så här rödmarkerat. Och det beror på att jag har inte XNA biblioteken här uppe. Men om jag håller mig ovanför här, högerklickar på den och tar resolve och tar using Microsoft XNA Framework Graphics. Då ser ni att det ploppar upp här, det biblioteket. Och så ser ni att den här blev en annan färg också. Vilket gör att jag kan använda den där texturen. Ja, vi fortsätter. Vi kommer behöva en vektor 2 också. Vektor 2 och för position. Så. Och ni ser att det här blir samma sak. Men då högerklickar jag på den igen och så tar jag resolve. Och så tar jag using Microsoft XNA Framework. Ser ni att den kommer upp här? Och då ordnar sig det också. Så sätt kan man fixa de bibliotek som man behöver. Vi kommer också behöva en vektor 2. Nu ser ni att de finns där. Vektor 2, velocity, för själva hastigheten på pilen. Och vi behöver även använda en bool som jag kallar för is visible. Sådär. Sen så behöver vi också konstruktor. Är en metod som anropas med new och klassnamn. Så den heter samma sak som klassen. Så heter klassen arrow, så heter den här också arrow. Och den här måste ju också vara public, för annars kan inte vi nå den i resten av vårt projekt. Och den ska ju heta samma sak som den där då. Och den här ska ta en texture 2D. New texture. Sådär. New texture. Och måsvinga åt ena hållet. Måsvinga åt andra hållet. Så det här är vår konstruktor som skapar själva den här sprite arrow objektet. För det här är ett objekt. Texture är lika med new texture. Sådär. Så då får den här texture-variabeln i den här klassen får den här texturen som vi skickar med. En annan sak som vi också behöver i den här klassen är att vi behöver en metod som ritar ut pilen. Så den metoden, den borde ju heta så här, public, och det här är void. Det betyder att den returnerar ingenting utan den bara gör någonting. Void betyder att klassen returnerar inget. Så, och
det känns ju som draw vore väldigt lämpligt att kalla den där. Och vad vi behöver för att kunna rita ut någonting är en sprite batch. Så nu måste vi skicka med sprite batch. Sådär. Kallar det för stort B där, så blir det snyggare. Sprite batch. Så. Och igen. Måsvinget i ena hållet och måsvinget åt andra hållet. Och då blir det så här. Sprite batch. .draw. Och ska vi rita ut texture. Komma position. Komma color. Och white ifall man inte vill missfärga den någonting. Sådär. Så, semikolon. Så det är ungefär det vi har. Så att nu har vi gjort vår fantastiska arrow-klass här. Så den här skapar arrow-objekt. Den har textur, den har position, den har hastighet. Den kan säga om den syns eller inte. Den har en konstruktor, arrow här, som tar en textur och sätter in den då. Sen har den en draw-metod som ritar ut hela den här. Mycket mer än så ska vi inte ha. Då har vi den, vår arrow-klass här. Då går vi tillbaka till game 1. Till game 1, det är där vi har hållit på för det mesta. Så går tillbaka hit och nu så behöver vi då lite saker. Vi går högst upp här där vi håller på med alla våra olika variabler. Vi hade ju start texture, game state håller vi på här. Här ska vi då skapa en textur. Texture 2D. 2D ska det vara. Och det blir en arrow texture. Sådär. Arrow texture. Så. Och vi kommer även behöva en float. Shoot. Håller koll på att vi inte kan skjuta hela tiden. Ni kommer att se det där. Det här är ju själva arrow texture, så det var inte så mycket mer att fundera på det. Bra, och då går vi vidare till load content. Vi måste ju ladda in den där någonstans. Load content är nu och här har vi laddat in massor med grejer. Här, jag har tagit in en bild här, arrow right. Det ser inte mycket ut för världen, den ser ut så där bara. Och den tänker jag ladda in här. Så då blir det arrow texture är lika med content.load och sen texture 2D som vanligt. Så, parentes, semikolon, arrow texture, där är den. Så Ctrl-C, Ctrl-V. Sådär, då har vi laddat in den. Bra. Och nu ska vi då lägga in det här i update. Så att vi behöver fixa till lite grann här. Så vi går till update. Update. Och jag tänkte mig så här att det ska vara, om jag kör det här. Jag tänkte mig att det är den här lilla nissen här som ska skjuta. Han som vi styr med M och N. Så att det är ju Flameman. Så att om vi går till, ska vi se här, vi har Flameman någonstans. Där har vi Ghost. Flame, där har vi Flameman. Flameman och Flameman, vi har ju Flameman här under Pacman on ground, så har vi här. Styr Flameman fram och tillbaka, vänster och höger. Och då tänkte jag ha förutom det här med att styra Flameman vänster och höger, så tänkte jag också ha Flameman skjuter pilar, tänkte jag ha här. Och då ska jag säga if kstate.is keydown
och så blir det keys.space tänkte jag, om man skjuter med space sådär. Och shoot är större än 1. Så. Jag ska strax förklara. Så. Shoot i det här fallet är om man trycker ner space och det gått 1 sekund. Sådär. Och det gått 1 sekund. Då måste jag ha en liten tid här på shoot. Så att shoot här, ni kommer ihåg att det var en float som vi hade. Plus lika med, och så gör vi, det var en float då, alltså vi måste göra om det här till en float. Och så hämtar vi tiden. Vi hämtar tiden från gametime. Gametime.elapsed gametime.total seconds. Så här hämtar vi tiden och lägger på den här. Och då kan vi använda där shoot större än 1 sekund. Bra. Och vad vi ska göra nu då är att vi ska skapa en bullet, eller en arrow menar jag förstås. Arrow. Det här är en arrow. Jag kallar den för temp arrow, för det är bara temporärt vi använder den här. Lika med new. Där har det där ordet new. Arrow, och så kommer ni ihåg att vi måste skicka med en textur. Och det är arrow texture skickar vi med. Så. Där skapar vi en sån. Och sen så har vi temp arrow punkt velocity punkt x är lika med 3. Så. Och vi ska också ha temp arrow position är lika med flame position. För vi är intresserade av var han är någonstans. Och vi har också temp arrow is visible är lika med true. Så. Och vad vi sista vi gör här är att lägga in detta i en lista av arrow sprites. Så vi behöver en lista av arrow sprites. Så vi går högst upp igen. Högst upp bland våra globala variabler. Listor har vi inte hållit på med heller, men det är väldigt smart. Så vi har en här. Lista av arrows. Så då blir det så här. Då är det ordet list. Och det ska se ut på det här sättet. List. Och så måste man tala om vad det är för någonting. Arrow. Så. Så att man talar om att det är arrows. Och arrow list är lika med new arrow, new list arrow, och så måste man ha parentes där. Så där har vi skapat en lista av arrows. Nu kan vi gå tillbaka hit till update där vi var, och vi höll på med flame man här nere. Det var en bit ner. Ska vi se. Flame man har vi här. Och nej, det var Pac-Man fortfarande. Här har vi Flame Man. Och här höll vi på med det. Här ska vi lägga in det då i vår lista. Så då lägger vi in den i vår lista här. Och då ser det ut på det här sättet. Då blir det arrow list .add och så temp arrow. Så där. Då läggs den in där. Vad vi också behöver göra nu är att vi behöver sätta shoot
lika med 0. Så det är 0 sekunder som har gått nu. Så att den inte kan skjuta igen. Utan då måste den ta en sekund till här. Större än en sekund. Så kan den skjuta en gång till. Bra. Det var det. Sen så måste vi också ha så att vi uppdaterar den här. Uppdatera alla pilar. Och det gör man på det här sättet. När man har listor så är det väldigt smart att använda något som heter for each. For each arrow. For each arrow så kan jag kalla det för arrow. Det här spelar ingen roll vad jag kallar det för där egentligen. Utan det kommer bara användas i den for each-loopen. In arrow list. Parentes. Måsvinge. Och så måsvinge åt andra hållet. Och vad ska vi göra med alla de här arrows som finns i arrow list då? Jo, vi ska göra följande. Då blir det så här. Arrow. Så. Punkt. Position. Plus lika med arrow. Punkt velocity. Så den uppdaterar med hastigheten där. Sen så har vi så här. If arrow. Punkt position. Punkt x. Är större än window, jag ska säga this window client bounds width. Alltså vi skjuter åt höger här, men om det blir större än den då ska följande hända. Då ska arrow.isVisible bli lika med false. Då ska den försvinna helt enkelt. Nu försvinner den bara ifrån så att den inte är synlig. Men vi skulle också behöva göra så att den inte finns med i listan. Och då gör vi så här. Plocka bort alla arrows som inte är visible. Och då gör vi så här. En for loop. For int i är lika med 0. I är mindre än arrowlist.count. Count sådär, som räknar upp hur många vi har i plus. Så, då ska vi plocka bort dem. If och så not, inte, utropstecken. Arrowlist och så hård parentes i på den där platsen. Punkt is visible. Om den inte är visible på just den där platsen, då ska arrowlist.remove at den där positionen. Nu är det mjuka parenteser så här, men det är i fortfarande. Så. Och så blir det i minus. Så. För att vi ska kunna räkna ut det där. Så, det där plockar den bort det. Det sista vi ska göra nu är att vi ska till draw-metoden. Och här ska vi rita ut alla de här pilarna här. Så i game state run här, där vi ritar ut allting. Där hade vi poängen också. Vi kan ta det före poängen här. Rita ut alla pilar. Så, då gör vi det. Och då gör vi samma sak som vi hade förut. For each arrow stort arrow in arrow list. Så. Måste svinga åt ena hållet. Måste svinga åt andra. Och så har vi här arrow. Nu ska vi se. 1 ska det vara. Ja, vad har jag skrivit här då? Arrow hade jag tänkt skriva här. Sådär. Arrow. Punkt. Ja, hur många arrow har jag egentligen? Arrow. Punkt. Draw. Den metoden som vi har. Draw. Och då skickar vi med en sprite batch. Den där då, med litet s. Så. Om vi nu testar det här. Och om jag nu trycker på space så ser ni att den skjuter iväg pilar.
Om jag hoppar. Så om jag trycker på space. Och det tar 1 sekund innan jag kan skjuta. Bra, så det var ett litet exempel på hur man kan göra lista av sprites.